grabbar. Tjena läget. Välkommen tillbaka till Roblox. Idag så ska vi försöka fly från Timmy. Vem är du Timmy? Är du min lärare eller är du en elev som försöker bara lära? Alltså sådär som att det... Titta här, rullstol. Rullstolstimme! Nej men nu, alltså nu drar jag här från ett hoppe. Jag har sett dig och är trött på dig redan nu. Whoop, hoppa på pennor och pennonaler. Nej, inte hoppa på pennonaler. Hoppa på tjabaraner. Men asså jäklar. Vem har inte nu att alla? Alltså Timmy är det där! Varför gör du så här? Åh, fort in i ventilationsrummet! Timmy, han ska få sig en snygg med smacka. Panga! Smacka och panga, så tar vi in och säger tjabaraner! Men, obben. Jag har precis börjat den, så det är långt till vi säger hej då. Hur många nivåer finns det? Ja, snubben nummer 1 är på nummer 19. Okej, vi ska bara försöka ta oss hit upp. Lugnt och stilla. Här får man inte chilla. Skärtpunkt. Vem var det som skrattade? Går det bra där borta hörni? Men alltså, vad är det för massa pennor? Jag vet inte vad det är plugget. Inte det jag spelar. Alltså, sluta stå. Oj, jäklar, ska vi... Ja, ska vi? Ja, det är klart vi ska. Vi ska försöka hoppa. Det är det enda obby ska ut på. Hoppa eller kanske springa. Hitta en knapp och självklart nu blir vi sönderjagade av Timmy. Men alltså Timmy! Skärp dig! Stick härifrån! Där är knappen! Men tryck då! Tryck! Jag tryck på knappen! Tack! Tjappe! Sådär gör vi. Sen säger vi tjappan hej då till Timmy. Men du kan inte hålla på och glida över det här snusgegget utan vidare. Du måste ju också bli stöppad. Där. Yes. Jag fattade att jag skulle följa kabel till slut. Haha, Timmy. Han bara försvann. Okej, tjappa Timmy. Vi ses inte senare. Inte dig. Jag är trött på dig. Jag tycker inte om du och din rullstol. Du och din rullstol. Slå sönder. Och tjena Timmy. Timmy! Varför är du så arg på mig? En knapp. Touch. Jag touchar. Oh, jäklar. Pennor. Alltså Timmy, älskar du pennor eller? Nyvässade? Nej! Nyvässade och klara. Så kan man ju ta och fara. Haha, Timmy, vi heter Tommy och du ska... Upa. Okej, man får inte nudda dem där. Det borde ha varit uppenbart som en obby, men alltså okej. Okay. Jag fokuserar helt och håller på Timmy Dimmy. Den där dimmiga Timmy, han är riktigt rumpa dumpa. Ta din rumpa dumpa och strumpa den på en strumpa. Sen är vi klara med varandra. Jäklar, nu är det kört. Det är inte kört. Varför ska det vara kört, Timmy? Jag blir en fri på dig. Det är problemas, men det ska bli en nemas. Vinken, nej! Vinken är inte bra. Vinken är så tjabba, tjena banan. No, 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 no. Men så snackar jag bananen eller hopp ut då. Alltså hopp ut! Så ja, bra jobbat. Mini! Cook in the look in the mirror. Maybe try like it through the mirror. Okej, okay, försöker se någon spegel. Va? Vad är det ska jag göra? Aha. Ja, det är massa plattformar som är formade som formar. Okej, nu du. Okej. Vänta, den är lite längre. Den är inte längre. Den är bara rakt fram. Uppåt. Sådan. Nu är en till. Wap! Men va? Den var ju där rakt fram för mig. Vad är rumpan? Rumpan var som en strumpa. Alltså, det här är ju tricky wicky. Okej, på det. Den borde vara rakt... Vänta. Den är längre ut. Wap! Så ja! Men! Åh, nu är den här bra. Så, haha. Jag klarar det! Slå sönder ventilationen! Vänti-vinti-limpa-lumpa-lumptrumman. Vad är en vinti-vimpa-lumpa-lump? Det är en ballonsventilationstrumma som man har i djungeln. Han ska träffa Mowgli. Åh, är tråkig och bananig. Sluta skratta, det är kul! Jag tycker inte Obby skrattar. Obby är rätt konstig, Obby. Den är askul. Konstig rum! Jag vill inte dö, det gör man när man går på en fälla. Använd pennorna för att komma över. Okej! Jag ska lida dig! Lida dig? Jag lider ingen annan än mig själv. Och jag själv ska jag inte lita på. Kan vi plocka upp dem? Nej, vi... Ta med sig som man brukar få göra i såna här spel. Jag vet inte, gå fram och tillbaka. Det är jättejobbigt. Jag blir trött i fissingarna. Fissingarna, jag orkar inte med det här jobbet alltså. Jag är ingen elev, jag ska lära mig saker i skolan. Jag ska bara jobba. Jag barnarbetar här inte. Okej, gräv. Skynda dig, gräv. Okej. Ta igen spaden. Men kan jag få spaden då? Ta den. Kan jag få spaden? Tack.
Du har mycket jobb. Jobbar hela tiden, det tar aldrig slut. Jag jobbar så jag svettar så pudel i pudel. Det kommer en pudel. Timmy, är det du som garvar åt mig? Sluta. Sluta med det här tiden. Åh, du skrattar åt mig. Jag blir lite vid ögat. Och mitt öga blir jätteblött. Jag måste torka det. Hur ska jag klara det där hoppet? Så här såklart. Tvivla aldrig på dig själv. Då går det åt helsike. Det är lugnt. Kärpunkt. Och som jag har lobby, som jag älskar. Alltid massa lava. Vad vore en hobby utan lava? Den vore död. Och jag gillar levande lobby. Jag vill inte att du ska dra åt mig, men vad kan jag göra åt det? Döden, jag är inte. Vad ska jag ta och göra nu? Jag ska ta mig hitåt. Hitåt tar vi oss åt. Vad är det för musik? Det är bra musik. Man slutar fokusera på musik med andra saker att fokusera på. Förstår inte det? Varför är det så många ventilationstrummor då? Håller med den öppen. Tror jag ska sönder den röd. Ping, ping, ping. Kan du pingponga det då? Men alltså vad är det nu? För du lovar sen är det grönt slem. Och grönt slem är nog... Nej, så hoppa inte på det. Vad gör du, kompis? Alltså, seriöst. Kan inte hoppa på det gröna slemmet. Säg att det är massa äckliga strålar med geggsnus som kommer ut där. Då ska man hålla sig borta från det. Jag håller mig aldrig borta. Men nej. Ge mig vinkel så jag kan se vilken avvinkling jag ska göra. Rostiga rör. Är inte konstigt när det är massa geggsnus som rinner igenom. Nu är det en ventilationstrumma. Alltså, vad är det för skola? Herregud, ska jag... Är det där en bajskorv? Alltså, seriöst! Ska jag bo på en bajskorv? Jag fattar vad det tänker! Lalalalalala, jag gråter. Mamma måste sätta mina skor och toapapper. Är vi i avloppet nu? I totoloppet, det är bra! Så länge Timmy är där. Alltså, kolla, man kan bli Timmy. Morf. Kostar 5000 robux säkert. Det har jag inte råd med. Nej. Upp i toalett, rörlätt, singa ni. Åh, nu är det så. Yes, jag känner på mig. Eller? Jag trodde det skulle vara superspeed. Men det är bara hoppa speed. Det ska bara hoppas. Hoppa över vad det här är nu. Är det taggtråd som försöker hålla mig borta? Seriöst? Skämt att du ska hålla mig borta. Följ mig, säger han. Okej, först och sönder trumman. Eller trumman. Spaken, som spaken. Det blir ingen spak. Vad är det för dunderhak? Nej, men asså. Jag vet inte hur det är. Var det någon som jagar mig? Nej. Slå sönder den här dumbel i dumben. Asså, vad? Varför kan jag inte slå sönder dumbel i dumben? Dumbel i dumben. Aja! Näpp. Håll dig borta från ett snusk. Näpp. Nej, vart ska vi? Näpp. Ska vi öppna dörren? Jaha, där. Vi ska bara ut genom dörren. Jag fattar ju inte. Hur skulle jag fatta det? Men alltså, det känns som att den här Timmy kommer alldeles strax! Hur kunde jag veta att tjocka, feta, greta skulle med tillräckligt? Kan du hoppa bort från automobil och mobila bort? Upp och nej! Pappers-Timmy, nej. Yes! Vad är det så snabbt för? Vad är det här? Vad är det jag skjuter för någonting?
tumstol. Så tog jag det i stå. Nu kommer nej. Ja, jag klarar mig. Skit i mig, seriöst. Till det galna. Det är slut på leken. Där är skolbussen. Jag ska ta mig härifrån. Det är en sån här skärtbomb igen. Skärtbomb kommer nu. Hoppa när skärtbomben kommer. Nu blir det snurrigt. Men Kenta har liksom en kul spruta. Den här är ju värdelös på att skjuta. Aj! Va? Döda han? Kom igen. Tycker synd om Timmy men ändå inte. Alltså han jagade mig som en galen banana. Nu taggar vi härifrån. Är det? Yes. Steg 20. Det var det. Nu klarar vi det. Nu kom vi till slutet. Vad gör vi? Klättra uppåt. Okej. Uppåt tar vi oss. Uppåt uppåt. Nu klarar vi det. Ja, vi klarar det. Min man. Självklart gjorde vi det. Ta allting som man kan få. Och ta jag får massa grejer som jag går på. Nej, jag fuskar. Superspeed.